Magnus Fyrberg som även har sin Hammondfirma Mafi som har hjälpt till på den här turnén otroligt mycket. Alltså fantastisk. Utan dig hade vi inte kunnat genomföra detta knappt. Så jag och Alice har köpt en liten present till Magnus. Finns han här? Ja. Får komma fram och hämta en liten... Vad är det för något, Alice? Det är en lampa av slag, va? Du får komma fram och hämta den här. Visst är det så att din fru syr Hammondfodral, va? Ni vet vad ni ska vända er om ni behöver hjälp med Hammond och renoverar och reparerar och justerar. Kul. Ja, vi börjar närma oss slutet. Thank you.